30 464, jobbig sommar för svenska kossor, publicerad 19 september 2018 klockan 13.14 inrikes. Höga temperaturer i kombination med luftfuktighet innebär stora påfrestningar för våra mjölkkor. SMHIs nya analys visar att årets sommar var en av de varmaste i statistiken, och kritiska värden för korna nåddes på många håll i landet. Gilla artikeln på Facebook. Perioder med hög värme påverkar både människor och djur. För mjölkor innebär värmestress att de producerar mindre mjölk, att fetthalten i mjölken sjunker och fruktsamheten försämras. Kornas välfärd och beteende i stort påverkas i hög grad. Värmestress innebär att ett djur inte kan göra sig av med tillräckligt mycket överskottsvärme för att behålla en normal kroppstemperatur, säger Ann Albin, laborator vid Statens veterinärmedicinska anstalt, SVA, i ett pressmeddelande. Högproducerande mjölkkor är generellt sett känsligast, men det kan också skilja mellan olika raser. Graden av värmestress beräknas som ett index utifrån en kombination av temperatur och luftfuktighet. SMHI har kartlagt faktorerna för värmestress vid svenska meteorologiska mätstationer sedan drygt 20 år tillbaka. Analysen visar att det är vanligt att höga värden uppnås i nästan hela Sverige. I genomsnitt är det upp till 16 dygn i rad varje år med kritiska gränsvärden. Höga index har inträffat från mitten av april månad till 1 oktober. Årets sommar var totalt sett år i statistiken med högst värden för värmestress. Som mest noterades 40 dygn i rad i Växjö. Indexet var också vid olika tillfällen högt under hela dygnet, vilket är extra påfrestande när djuren inte kan återhämta sig under natten. Extremfallen under sommaren inträffade på Ölands norra udde. Där var det också svåra förhållanden under lång tid, säger Lennart Wern, klimatolog vid SMHI.